Hej Diari, mitt namn är Hans. Jag kommer vara din körlärare för den här lektionen. Hur känns det? Känns bra, jag är bara lite nervös. Det kommer säkert gå jättebra. Jag tycker vi börjar köra och så kommer jag med tips och feedback på vägen då. Varsågod. Pappa, vad gör du? Du borde skämmas, ha? Varför du ska övningsköra med trafikskolan men du vill inte köra med din baba? Vi har pratat om det här, baba. Okej, jag kan inte köra med dig. Du blir bara arg på mig hela tiden så fort jag gör något fel. Kura hajwan la pesham sudi och sana maka ha telefon på polispka. Hej, ursäkta, det stämmer inte. Ha? Jag är mycket snäll baba, okej, ammo? Jag heter Hans. Exakt, Hassan. Okej, och den där gången när jag släppte kopplingen för fort då, det blev motorstopp. Du blev helt hysterisk. Okej, Diari. Okej, det var fel. Jag skulle inte skrika till dig. Kolla, jag borde kastat ut dig på motorvägen, ha, hejwan. Du kan inte ens lyfta koppling. Ja, men nu ska jag köra med Hans, okej? Så du får gå ut. Jag följer med också. Va? Det är inte ens tillåtet? Jo, det är tillåten, eller hur Hassan? Hans heter jag. Och jo, det är tillåten. Exakt, Hamza. Men då måste du verkligen vara tyst och du får absolut inte störa körningen. Ah. Funkar radio? Nej, vi ska inte ha någon radio just nu, tack. Belarabi, Jubilevai, med turki, sugeter. Baba. Belkurmanji, avebide, alla i khali. Vi måste fokusera här nu. Stav, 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 alla i khali, avebide. Baba, det här går inte, vi kan inte ha någon sån här sång och sånt. Vi måste fokusera på vägen. Okej, Diari, då vill jag att du svänger höger nästa. Diari, sväng höger. Sen svänger du vänster. Diari, sväng vänster. Och sen följer du skylten mot Skeda. Diari, skylten mot... Vad sa du? Vi var ju överens om att du skulle vara tyst. Okej, Hamza, förlåt. Snälla, hey, förlåt. Diari, då vill jag att du parkerar där. Och då är det jätteviktigt att du använder speglarna till hjälp då. Så. Inga problem, Diari. Jag hjälper dig. Åh, snälla, vad... Vad är det frågan om? Okej, Diari, back. Back. Dig. Back. Okej, jag backar, jag backar. Aha, bistår henne, bistår henne, dig. Bistår henne, bistår henne. Vilken håll? Hurra, olajnika, olajnika, dig. Bistår henne, andra hållet, andra hållet, dig. Kör, är du blind eller? Jalla, bistår henne, kurra. Back. Dig. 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 Bra jobbat. Hör du? Vad är det du håller på med? Det här var inte vad vi kom överens om. Vi kom överens om att du skulle vara tyst. Och du fick absolut inte lägga dig i. Och inte bara det. Det är inte så här en parkering går till. Vi bor i Sverige nu. Så det är bäst att du lär dig det. Okej, Diari. Då vill jag att du svänger höger i rondellen. Diari, sväng vänster i rondellen. Han svänger höger i rondellen, sa jag. Nej, han svänger vänster. Jo, nu gör du som jag säger, för jag är din körlärare. Jag är din mamma, du lyssnar på mig. Du svänger höger i rondellen. Vad ska jag göra? Jag är inte mer som han, jag är din lärare. Du har käppat, idiot. Jag säger att man ska svänga höger och då gör han det. Nej, bra jobbat, Diari. Jaha, så du valde att lyssna på din pappa i alla fall. Då gör vi så här. Jag vill inte köra med dig mer. Ni båda går ut från min bil och så kör ni era egna bil. Okej! Diari, jag är så stolt över dig. Du lyssnade på din baba. Ja, alltså jag vill gärna ha någonstans att sova ikväll. Jag lovar, jag ska aldrig bli arg på dig igen. Kom, du ska få köra bilen. Kom, kom. Är det så? Jalla, kom igen dig. Jalla, kom igen, kom igen. Okej, Diari, nu lyfta koppling sakta, hitta dragläget. Kure, hej, hejwan, kure, hejwan. Vem lät dig köra bil, ha? Kure, gå ut härifrån. Gå, du ska inte få köra mer. Det är alla dig, idiot.